Sega släpper sitt Yakuza Zero den 24 januari, alltså nu på tisdag. Och jag har fått chansen att lägga mina händer på actiondramat som tar oss tillbaka till 80-talet och 1988 närmare bestämt. Det handlar alltså om en prolog till spelserien som startade till PlayStation 2. Och vi hittar Kazuma Kiryu i huvudrollen och Goro Majima. Jag har dock endast hunnit testa på Kiryu. Redan i inledningen så blir det klart att själva tidsepoken har en stor betydelse. Istället för att han springer runt med en mobiltelefon så har Kiryu en personsökare där han får kodade meddelanden. Kiryu, han är betydligt kaxigare än vad han är i originalserien. Bland annat så ser vi hur han går fram genom stan och inte flyttar på sig för personerna. Och redan i inledningen så stöter han och Nishiki på ett par fyllon som står i vägen, och istället för att han låter dem vara så ger han dem en rejäl omgång så att de nyktrar till. Och stridssystemet har fått en uppdatering där vi kan använda oss av olika stilar, exempelvis Brawler, som där Kiryu har sin vanliga stil som vi känner igen från de tidigare spelen eller senare eller vad man nu vill kalla dem. Och så finns det exempelvis en som heter Rush där han är betydligt snabbare men kanske delar ut lite lösare slag. Dessa olika stilar kan sedan uppgraderas, men vi hittar inte erfarenhetspoäng som vi oftast gjort tidigare, utan här använder vi istället pengar. Och på ett snyggt sätt så introduceras det att vi ska investera i oss själva, eller att Kiryu ska investera i sig själv. Och då får vi helt enkelt använda miljontals yen för att köpa mer liv och starkare attacker och diverse saker. Äventyret tar sig början i Kamurocho, som vi också kommer ihåg från de andra spelen. Men nu är det ju såklart 1988 och allting ser inte likadant ut längre. Utan vi får en liten blick av Serena som vi känner igen och andra delar av staden. Men med en annan touch, och vi får även se en hel del fula kläder som dessutom får jag väldigt starka Shenmue-vibbar. Och alla som är lika galna i Sega som jag tycker säkert att Shenmue är en av Segas allra bästa spel, hoppas jag i alla fall. Men där får vi exempelvis gå till arkadhallen och lira Space Harrier, och det finns även här. Och det känns som att Sega ger en liten blinkning åt Shenmue 3 som är på ingång här, förhoppningsvis i slutet av året. Även om det är Yu Suzuki och hans team som drar hand om utvecklingen och inte Sega själva. Jag börjar också med att vandra omkring i staden, och den ser verkligen fantastisk ut på PlayStation 4-hårdvaran. Och det finns ju en hel del sidosysslor att pyssla med, och jag har sprungit runt på gatorna och delat ut stryk till olika gäng och spelat baseball, även om det var mindre framgång där. Och plockat leksaker med en sån här klo, samtidigt som jag varit på puben och fått Kiryu att börja vingla. Atmosfären är verkligen tät och det luktar verkligen succé. Eller doftar kanske man ska säga. Och jag har väldigt höga förhoppningar på fortsättningen, och det startar direkt med spännande twistar, och jag vill bara ta reda på vad som händer samtidigt som jag vill ta del av staden och vandra omkring och supa in den härliga stämningen. Så jag tror verkligen på Segas Yakuza Zero, och jag hoppas att fortsättningen är minst lika bra och spännande, så att det klarar sig hela vägen till målet.